Jag valde att åka till Fiji dels för att jag hade varit där på semester tidigare och sen dels för att just för hur klimatförändringen kommer drabba det landet. Så jag valde att titta på just den förändringen och vad man som arkitekt kan göra åt det. Största fördelen med att studera utomlands är att man får sätta sina svenska studier i perspektiv. Att man får väldigt bra koll på vad man har lärt sig här hemifrån och hur det kan appliceras på en global miljö. Mitt övergripande intryck var att det var jättekul. Jättekul och jättespännande hela tiden. Jag ville resa till Kina och uppleva Kina för att kunna ha en bättre möjlighet på arbetsmarknaden men också växa som person. Nu vet det så annorlunda. Den största fördelen tycker jag med att studera utomlands, det är att du lär känna dig själv på ett helt annat sätt. Men också att man kan någonting om ett annat land gör att det blir lättare för mig att få jobb i framtiden. Jag gjorde mitt exjobb i Barcelona i Spanien på ett företag som heter Yahoo. Det var helt fantastiskt att vara i Barcelona under en sån här begränsad period. Det är ett härligt land och det är kul att få se en ny kultur. Jag har redan nu fått användning av min utlandsvistelse genom att jag har börjat jobba på Findwise som sysslar med sök, vilket jag gjorde mitt exjobb inom. Dessutom så är det en möjlighet som man inte har så många gånger i sitt liv. Det kanske är det största. Man lär sig mycket om sig själv. Jag valde nog USA för att jag är så fascinerad av USA. Jag behövde ha den här inspirationen som ändå en utbytestermin är. Liksom. Det är otroligt intensivt men sjukt kul är det. Och bland det roligt som man gör tror jag. När jag pratar med arbetsgivare så säger det någonting de rankar väldigt högt att man varit utomlands. För då vet de att man kan ta tillvara på sig själv liksom, och man är inte rädd för att möta nya kulturer. Och man har den här internationella liksom, kunskapen som krävs. Så det tror jag kommer vara väldigt nyttigt för mig när jag söker jobb sen. Mitt bästa tips till de som vill åka utomlands är först och främst att åk. Gör det, det är en utomordentlig chans. Men när du åker, se till att du tar reda lite på om kulturen innan. Andra som vill plugga utomlands, då är bästa tipset att våga och att satsa och ta kontakter. Och att inte vara rädd för att känna sig dum eller liten eller onödig, utan att verkligen satsa på att ta kontakt med alla som kan vara till hjälp i ett projekt och öppna sig för de nya möjligheter som det kan ge.